Är reaktionen A plus B som ger C plus D exoterm eller endoterm? Och allting handlar om var någonstans jag börjar och var någonstans jag slutar. Innehåller reaktanterna tillsammans mer eller mindre energi än produkterna tillsammans? Innehåller produkterna mer energi så är reaktionen endoterm. Innehåller produkterna mindre energi så är reaktionen exoterm. Så då ser vi. Jag startar här. Jag ska ta och byta färg bara. Jag startar här vid A plus B. Och sedan så slutar jag här uppe. Så energin ökar när jag går från A plus B till C plus D. Alltså entalpin ökar. Och om entalpin ökar så är reaktionen endoterm. Så svar. Entalpin ökar, alltså är reaktionen endoterm.